Krypto börjar falla en del, är detta början på en större nedgång till nya lows eller är det en dipp innan vi går till nya höjder? Det ska vi prata om i dagens video samt några krypto som jag kollar på att köpa på under den här nedgången och exakt vilken nivå jag kollar på att gå in. Om du är ny på kanalen, mitt namn är Robin Omega, jag jobbar som investerare och har driver företaget Investified.se. Och har följt krypto sedan 2017. Så jag är inne på mitt sjunde år där jag följer krypto. Och det är faktiskt något som är väldigt viktigt att nämna. För att krypto är en bransch där det gäller att ha mycket erfarenhet. Det hjälper väldigt, väldigt mycket. Jag har sett många pumps, jag har sett många dumps, jag har sett shitcoins, jag har sett många cycles. Under förra årets partymat fanns det väldigt, väldigt fina köpmöjligheter i många, många coins. Som Solana vid 10 dollar, ethereum vid 1000, bitcoin 20 och så vidare, och så vidare. Och jag tänkte nu ge mig lite mina tankar kring vad som händer just nu. Så de senaste veckorna har vi sett ganska toppiga ut på marknaderna. Det här har jag varnat varje söndag i princip de senaste fyra veckorna på min Youtube. Där vi kör market updates varje söndag. Jag har sagt att det ser ut som att vi att se en kortsiktig topp här snart. Och det kan vara intressant att börja sälja av en del krypto och plocka lite profits. Och eh, har ju gått fantastiskt starkt. Jag har ju pratat om den väldigt, väldigt mycket. Jag hoppas det är folk som har köpt det. För det här är uh, life changing money uppgången som har varit här nu i Solana. Men runt, här runt 110-100 nivån så har vi ungefär 2x upp till A-time highs. Vilket är mycket procent men när vi är uppe 10x på ett år så är det inte jättemycket uppsida kvar. Så jag tycker absolut att runt 100 nivån här Solana är absolut intressanta nivåer att plocka profits på. Det skulle jag absolut säga. Och nu ser vi de här fallen här i marknaderna och varför faller vi? Men det är lite by the rumors, sell the news. Så bitcoin itf har varit väldigt, väldigt hypad väldigt länge och det har sett ut som att det kommer accepteras från SEC. Så den här nyheten prisades in, det händer väldigt ofta när en nyhet har stor chans att komma ut som är väldigt, väldigt positivt, som ett stort beslut och så när väl nyheten kommer så faller vi på nyheten. Så det prisas in, sen kommer nyheten och vi faller. Så det är lite det vi ser just nu att marknaden dippar neråt lite. Efter all den här hypen och det ser ut som att det var en hälsosam dip Vi får även ut att FTX har dumpat extremt mycket pengar i GB GBTC som gör att bitcoinpriset faller. Men overall, jag tycker detta ser ut som en väldigt, väldigt hälsosam dip innan vi potentiellt går mot nya höjder. För nånting man ska tänka på att jag tycker att det här känns väldigt positivt rent långsiktigt och det här är faktiskt en dip som jag kommer Men fortsätta köpa på mig en del och vi ska prata om det alldeles strax. För att nu är Bitcoin ITFN godkänd och flera institutionella investerare kommer öppna upp sina plånböcker och vilja gå in mer. För det finns fina uppsidor, Bitcoin och andra krypto som kan ha väldigt, väldigt fina uppgångar och rika människor de kommer vilja ta var på det här banker, investment banking och liknande. Så de kommer absolut utnyttja det här. De kan komma kommer prata med media att bitcoin bitcoin ingenting för oss, vi gillar inte krypto. Som till exempel Jamie Diamond som är CEO av JP Morgan Chase. Han uttalar sig väldigt, väldigt negativt kring krypto. He mentioned Bitcoin. You said you didn't know what we were talking about. Uh, we, we, we pretty much always have some crypto conversation with you. I'm just curious because I don't think we've I, talked to you since. I think all that's been a waste of time, and why you guys waste any breath on it is totally beyond me. Because you just think the whole thing just is, is going to zero? Going to zero and it's fake? It, it, Bitcoin itself is a, is a hyped up fraud. Pet rock. Back that, yeah, really. of course, yeah. Men samtidigt så börjar de då investera allt mer och mer i krypto. De bygger upp fler kryptoteams, investerar i blockchain och så vidare. Så man ska inte riktigt lita på vad alla de här säger. De kan prata väldigt negativt om det för att det ska gå neråt så att de kan köpa in sig på billigare priser. Det händer väldigt, väldigt ofta när de här aktörerna de pratar väldigt negativt och sen köper de bakom kulisserna för att driva ner lite priset och komma in på billigare nivåer. Så lita inte riktigt på vad de säger lite av var pengarna går och pengarna går just nu in i investering i kryptomarknaden. Det ser vi väldigt, väldigt tydligt. Så i min syn, jag tror detta här som händer just nu är en hälsosam dip innan vi går mot nya höjder de kommande 1-2 åren och in mot då bitcoin halving som sker om några månader. Så för mig är det här en dipp innan vi förmodligen ska mot högre nivåer. Och jag kommer att gå igenom lite kryptus som jag kollar kollat på att investera i in nu under den här dippen. Och de stödnivåerna som jag håller utkik på. Och kom ihåg, jag är ingen finansiell rådgivare. Detta är mina egna personliga åsikter. Vad jag kollar på att köpa i dippen. Alla är stora nog till att ta sina egna beslut. Och det är väldigt, väldigt viktigt när man investerar i krypto att man har en, en väl diversifierad portfölj. För jag ser det på krypto så här, jag kan köpa 10 kryptos, går 2, 3, 4, 5 till 0 och de andra 5 presterar väldigt bra så kommer den avkastningen var högre förhoppningsvis än de som har gått till noll. För krypto är väldigt, väldigt riskabelt. Det är viktigt att vara medveten om det. Det är väldigt stor risk, så här är det väldigt viktigt att sprida sina risker kring flera, flera olika coins. För som sagt, man behöver bara någon enstaka coin som går väldigt, väldigt bra för att göra mycket pengar. Så krypto, tänk på extra viktigt med diversifiering. Eh, och börjar vi med Bitcoin så ser vi här nu att vi toppade ut här runt 48 000 ungefär och vi faller neråt en del nu eh, och första stödnivån som jag tycker är lite extra intressant att hålla koll på det kommer vara här runt 35-36 000, 000, 000. Det är där jag personligen kommer kolla på att köpa Bitcoin helt enkelt. Eller vill köpa vid de här nivåerna. Skulle vi bryta den nivån, ja men då är det ganska ner, intressant ner ända mot 32% potentiellt mot 30 000. Så alla de här nivåerna är Intressanta nivåer där jag kommer att fylla på bitcoin eller köpa bitcoin. Helt enkelt. Så kommer kolla på den här nivån här vid 36 000. Kommer kolla på nivån här vid 32 000. Och kommer kolla här vid 30 000. Det är tre nivåer där jag kommer köpa lite bitcoin förmodligen. Kollar vi på Ethereum, vi dippar neråt här, vi sätter en topp vid 2700 Vi dippar neråt och det ser ut som att vi vill ner mot den här 2000 nivån Vi kom, kommer ha lite stöd här, här runt 2150 Så man kan hålla koll på den här nivån Men jag hade gärna velat få oss ner till den här 2000 nivån här för att fylla på lite långsiktigt Jag tycker det är en väldigt intressant nivå Skulle vi se större dippar Då är det absolut den här nivån vid 1800 En väldigt fin stödnivå som jag också hade kunnat tänka mig att köpa mer på. För då har vi haft den här stora rörelsen, vi bottnade här nere runt 900, kompetitivt 2.7. Att dippa halva rörelsen ner hit här är väldigt, väldigt rimligt. Ofta när vi ser de här starka rusen så dippar vi hälften av rörelserna för att sedan börja återhämta sig. Så första nivån kan vara lite sånt här med 2150 men det är just runt 2001 och 8 Där tycker jag börjar se lite extra intressant ut. Kollar vi Solana så pratar jag väldigt, väldigt mycket om fina köp här nere runt 10 nivåerna och vi har gjort en 10 det. och jag har varit väldigt, väldigt vocal och säga att här runt 100 är det väldigt, väldigt bra läge att sälja Solana. Vi har gjort en 10x på bara på mindre än ett år och vi har bara ungefär en dubbling upp till all highs. Så väldigt, väldigt fina nivåer att sälja på. Nivå där skulle jag skulle kolla på att köpa Solana just nu personligen. Det kommer vara nivån här runt 67, väldigt väldigt intressant nivå. Jag kommer även kolla här uppe runt 76, det där jag kan kolla på att köpa lite först. Här runt 67 blir jag lite mer intresserad. Skulle vi se större dippar då är det den här zonen runt 50 som jag tycker är väldigt, väldigt intressant. Väldigt, väldigt fint stöd. Så de här tre nivåerna jag kollar här nu på att köpa Solana vid 50 nivån tycker jag det ser extra intressant ut. Kikar vi på Cardano har vi sett ett starkt hus i Cardano också och vi Gör en ganska fin dipp här nu, vi har faktiskt dippat en hel del faktiskt. Vi är gjort halva rörelsen, gått ner ungefär en 34% Så redan här runt 0,45 kan det vara lite intressant att kolla på Men jag hade ändå velat få ner oss kanske här till 0,4 nivån Och en större dipp kan ta ner ända ner hit till 0,33 För som sagt vi vet inte hur länge vi kommer dippa och hur långt det kommer gå Men att vi ser högre nivå kan absolut vara väldigt väldigt intressant så där kollar jag på Cordano 045, 04 och 033. Här lite extra intressant. Och förresten, är du nu på kanalen, prenumerera gärna så att du missar någonting i framtiden. Och det motiverar mig att göra mer videos också. Och droppa gärna en like på den här videon. Så ska jag se till att göra fler sådana här updates. Så tack så mycket, prenumerera, likea, uppskatta det. Låt oss hoppa in i videon igen. Eh, XRP har haft det ganska tufft, vi har inte sett några jättestora rörelser i XRP, de har haft problem med SCC och liknande och det har inte hänt jättemycket. Eh, så jag hade faktiskt kunnat tänka mig att köpa XRP är här 0,5 men börjar vi dippa så 0,46 är en väldigt, väldigt trevlig stödnivå att hålla koll på också och även här vid 0,38 om vi skulle se någon väldigt, väldigt stor dipp. Men vi ser att XRP har en väldigt, väldigt tydlig channel här nu som den har jobbat sig i under en längre tid så jag tycker att den här är väldigt, väldigt intressant att hålla koll på. Så jag hade absolut kunnat tänka mig att köpa lite xrp redan här vid 0,5 men sedan fylla på lite mer vid 0,46 och potentiellt ner vid 0,38 också. Chainlink har inte direkt dippat jättemycket men gått väldigt, väldigt starkt de senaste sen alltså halvåret. Vi har inte direkt sett någon dipp än, men här skulle jag absolut tycka det kan vara intressant att köpa lite dipp Kolla på första nivån här vid 12, där var en del intressant stöd. Så skulle vi falla igenom den, den här nivån här vid 11, blir väldigt, väldigt intressant. Skulle vi ha ett större fall, då är det här strax under 10 som jag tycker är väldigt intressant att hålla koll på i chainlink. Så det är specifikt de här tre nivåerna här som jag tycker är väldigt intressant att hålla koll på i chainlink. Speciellt runt 11 skulle jag väl säga kan vara en väldigt, väldigt bra stöd. För då har vi dippat ungefär hälften från de här 17 nivåerna ner till 11. Om man tar här från botten här nu upp hit. Så intressant en nivå att hålla koll på i chainlink. Eh, Cosmos, en krypto som inte är jättekänd, men jag tycker det är lite intressant. Lite större risk, lite mindre krypto, men en, en av de större ändå. Eh, och här har vi ändå dippat ganska kraftigt. Vi hade en, en fin, fin rörelse här på strax över 100 Nu dippar vi neråt här och runt 8,5 här tycker jag ser ganska intressant ut. Eh, skulle falla neråt mer här runt 7,5 tycker jag ser väldigt intressant ut så Cosmos. Atom som de även kallas också. 8,5 här kan jag tänka mig att köpa lite. Men speciellt här när jag är vid 7,5 tycker jag det blir extra intressant att köpa lite i Cosmos. Eh, och det här var då en liten snabb update på vad krypto som jag tycker är intressant att hålla koll på framöver. Som jag personligen kollar på att köpa. Det här är ingen rekommendation för någon. Utan jag bara ger de här tipsen. För jag tänker vad snäll. Jag tror många som kan uppskatta det och få lite med inspiration med lite intressanta kryptus och stöd att hålla koll på. Är ni intresserade av att jag gör kan vara enskilda videos för att förklara vad de olika kryptorna gör? Gå in lite djupare. Kommentera det nedan så jag vet om det finns intresse för det. För det kan jag absolut göra också. För som sagt, jag har följt där länge. Jag tycker krypto är sjukt roligt, sjukt spännande. Så har jag inga problem att göra mer sådana videos. Så kommentera nedan vad du vill se mer om krypto i framtiden. Men annars så, det här var dagens video. Det här var Robin Omega. Glöm inte like och prenumerera. Uppskatta det väldigt mycket. Ciao!